Har du sett, Milo? Vilket lustigt segel på den här lilla båten. Annars är det inte så mycket att titta på här ute på Medelhavet. Vi ser ju inte land åt något håll. Men det ska bli spännande att komma till Port Said i övermorgon. Vi gör ett uppehåll där innan vi går in i Suezkanalen. Det är det. Tänk att de grävde en kanal här för mer än 100 år sedan. Som det här stora fartyget kan gå igenom. 16 mil lång är den. Och sen kommer vi ut på Röda havet mellan Afrika och Asien. Och sen ska vi vidare till Indien, Singapore och Kina. Vilken härlig sjöresa, va, Milo? Tror du att det blir tråkigt? Ja, lite fortare kunde det kanske gå. Och inte händer det särskilt mycket ombord heller. Stoppa det! Ta det! Ta det! Ta vad då? Mitt pergamentspapper som flyger iväg. Ta det! Det är kioskpapyrus. Stoppa det! Ja, jag ska ta det åt er. Hjälp till, Milo! Stopp där! Smit inte undan, unge man! Jag tar honom mot professorn. Stoppa det! Det flyger i vattnet! För sent! Vad skulle ni blanda er i för? Det var visst ett väldigt viktigt papper. Men vart tog gubben vägen? Han bara försvann. Det var konstigt. Vad kan han vara? Men vad i all sin dag gör ni där? I livbåten? Det ser ni väl. Jag ror. Men båten är ju inte i vattnet. Nej, visst nej. En alldeles riktig iakttagelse, unge man. Men varför satt jag där och rodde egentligen? Ni försökte väl ro i kapp och få tag på papyrusen som blåste ner i havet? I havet? Min papyrus? Aldrig i livet. Jag har den ju här. Min dyrbara handskrift. Men vad var det som flög iväg då? Jo, nu kommer jag ihåg. Det var en resebyråbroschyr. Inte tror ni väl att jag skulle låta den oskattbara papyrusen flyga iväg. Det är ju kartan över farao Kiosks grav. Alla forskare som har försökt hitta graven har försvunnit på ett obegripligt sätt. Men jag, Filemon Cyklon, ska bli den första egyptologen som kan rapportera om gravmonumentet. Då får jag önska lycka till. Men vad är det där för konstigt tecken på kartan? Ja, jag vet inte. Jag tror det kan vara Kiosks kungliga vapen. Men om ni är intresserad så går vi land i övermorgon i Port Said. Och därifrån kommer vi lätt till Kairo och till platsen som kartan visar. Följer ni med? Ja, gärna det. Då ses vi i övermorgon. Hej, lilla vuxingen.